Sådär mina följare utav dansbandsidan.com, återigen mycket varmt välkomna till artisthotellet som heter Marina Suites. Enligt mig det bästa hotellet här i Puerto Rico. Högklass och god mat, god service. Men vi vänder blickarna mot Odd Arne och Terje Ingmar och säger, vad trevligt att ses igen. Tack detsamma Christian. Det är nästan 3 år sedan nu. Ja. Som vi så här senast var det. Ja, nej, det är kul att vara tillbaka här. Ja, det... Tiden går fort eller hur? Allt för fort. Ja. Men så är det, men vi är med. Det är det viktigaste. Det är väl kul att vara igång igen nu efter pandemin. Det måste ha varit kaos och katastrof för er musiker. Jo, det var lite kaos, men så hade vi i Norge så hade något som heter sån stimuleringsordning så du kunde söka om lite stötte till på myndigheterna. Mm. Och vi hade då en manager som har lapp en del turnés, konserter då. Upp i allt ifrån 10 personer till 100 personer per kväll och så vi hade liksom rörelse i bandet. Vi var inte hemma helt. Vi var ute och spelade lite grann och så det har varit bra. Vi är förnöjda. Vi har inte lidit någon nöd utav det. Är ni ett heltidsband? Lever ni på Ingmars orkester eller har ni jobb vid sidan? Nej, vi är bara ett hobbyorkester. Jag vill säga det. Vi jobbar vanligt utom och det är inte sån marknad i Norge som det är i Sverige. Men jag kunde spela i veckodagen och sånt så det blir mer helgene då, fredag och lördag som vi är ute och spelar. De är en hobbyorkester men ändå ett utav Norges största danseband. Det är lite häftigt. Så är det. Ni har spelat 3 kvällar här på Terjes dansegala. Ni gjorde er sista kväll igår. Om du sammanfattar de här 3 kvällarna, vad säger du då? Nej, jag tycker att man ska vara jättenöjd med det här. Det tycker jag verkligen. Och jag är så glad för Terje Utakers sin del. Och firar nu 10-årsjubileum har han gjort här. Och den atmosfären som är här och blandningen mellan norske och svenske och nej, jag tycker det är helt fantastiskt att få lov att komma hit och få lov att vara med på det här. Så jag är väldigt glad på att Terje Utaker sina vägne och alla som hjälper till. Mm. Ja, jag kan bara igenstämma på det han säger att det har varit inte minst sköj att få lov att komma med och vara med återfattare. Det är det som är jävla artigt. Du får en semestervecka i januari och spelar 3 kvällar så det är, nej, jag tycker det är helt topp och all ära till en Terje Utaker i alla fall. Att det går bra för honom är viktigt. Om imorgon eller på fredag innan jag reser hem så ska jag faktiskt göra en liten intervju med Terje och han vill redan börja planera inför nästa dansegala. Vi måste säga det här igen. Alltså det är fantastiskt att komma hit till Gran Canaria och Puerto Rico. Förhoppningsvis och troligtvis så blir det ju en dansegala här igen nästa år. Så har ni inte varit här och besökt det här fantastiska evenemanget så planera lite grann i förtid. Och är det så här att man inte har mycket pengar och känner att man inte har råd, då kan ni göra som jag hade tänkt att göra, att man kan faktiskt boka en enkelflyg till Las Palmas för en väldigt liten peng. Det kan man få för ett par hundralappar. Och sen så kan man få ett billigt boende som ändå är helt okej. Och då blir det inte så dyrt. Och här är ju varmt i princip ända fram till 8 på kvällarna. Så att, ja, eller hur? Helt fantastisk, ja. Christian. Ja. Det är så kul att du är med i år också. Du är med och sjunger och ja, nu kommer det duer här. Han är lite rädd för dem. Ja. Det går bra. Nej, så du har ju varit med och sjunger i år också. Det är första gången din på dansegallan här. Ja, kul. Ja, fantastiskt. Jag får spela. Du spelar inte på heltid. Du är hobbymusiker du också. Ja. Alltså jag är amatör och sjunger för att jag tycker att det är roligt och sen är det de som tycker att det är bra och sen är det de som tycker att det är patetiskt. Men jag riktar mig mot de som tycker om den musiken som jag levererar. Vi får höra att det fanns, nu kan inte förhålla att alla. Det gör inte vi heller. Vi får höra till de som gillar Ingmar så det måste vi göra. Gör vi inte det så det blir totalt fel. Men jag har en fråga också som är väldigt viktig här, framförallt till Odd Arne, för du brukar ju vara ute och köra lite själv. Ja. För det var någon som skrev till mig häromdagen att Christian, du bara sjunger karaoke och det är katastrof och det ena med det tredje. Men Christian Andersson hade också kunnat sjungit bakom Ingmars orkester. Jag har inte råd att ha ett danseband på det viset utan därför så har jag en iPad med text och så sjunger jag live och det är inte playback.
Och det gör ju till exempel Odd Arne också när han är ute. Då kör ju han på backtracks och så spelar han på dragspel och sjunger. Lasse Sigfridsson och många andra artister. Det är väl inte karaoke på det viset? Nej, jag vill inte säga det. Men det viktigaste är ju det att man spelar ju på forskjelliga platser som kanske inte är så många folk. Och det är inte så god ekonomi heller. Så du kan inte ha ett orkester. Och jag, för min del, jag lever av musiken. Så jag jobbar väldigt mycket på lite äldre center. Och lite mot dem i veckodagarna och så är det med Ingemars i helgerna då. Eller sånt. Så jag jobbar ju väldigt mycket med Hans Olav Trøen i kontrast som vi åker väldigt mycket runt då. Så vi har ingen vanlig jobb sånt som Terje har. Så vi Vad jobbar du med annars? Nej, jag jobbar i eldningsbranschen, smörolja, diesel och parka och jag har gjort det nu i 30 år. Börjar se fram emot pensionisttillvärelsen. Ska bli gött. Ja, så är det. Ni bjöd på fantastiskt fin musik och du bjöd på otroligt fin dragspelsmusik. Jag har lagt ut lite låtar och jag har någon låt kvar så att det är inte helt färdigt med musiken härifrån. Några avslutande ord vill du? Vad ska ni göra resten av veckan och vad kommer skall för er när ni kommer hem sen? Ja, nu ikväll och imorgon så är det ju här i Puerto Rico så är det ju med Kikki Danielsson och Rune Rudberg, kontrast och sånt så vi ska ut och höra på dem ska vi göra och så ska vi bara ha det gott. Det ska vi göra och så jag tyckte du sa det väldigt bra i stad att ni som inte har varit här, ni måste komma nästa år. Ja. Framförallt till Playa del Sol imorgon. Mm. Det är ju ett världskänt ställe. Det har inte varit dans på 3 år. Nu är det dans. Ta chansen och kom dit. Jag har ställe för svenska för Sverige. Svensk TV har ju lagat dokumentär om den platsen. Och det är ett par som vi snackade med för 2 dagar sedan. De träffar varandra på Playa del Sol. Och Playa del Sol är inte bara för svenskar. Alla är välkomna till Playa del Sol. Även norrmän, finnar och så vidare. Så... Ja, Ingmar och Terje Ingmar och Dane, ni får ha en fortsatt fin semester. Blir det ju för er nu. Och sen det tycker jag. Alltså tack för praten Christian och så hej då till alla så hoppas vi ses. Vi ses. Ni följer killarna på sociala medier. Tack hoppas för oss. Vi ses där ute. Hej hej.